Jag heter Sara och jag är född i Stockholm. Jag bor här tillsammans med min man Lally. Det här är egentligen hans barndomsgård. Vi träffades på Hålar, vi har gått Hålar båda två. Och arbetar sedan dess heltid med hästar tillsammans. Att du gärna mera? Ja. Vi driver träningsstation. Så vi tränar hästar åt andra. Och vi har också egen avel så att vi tränar våra egna hästar också som vi föder upp. Så har vi ridskola som är igång i stort sett året runt. Med några pauser runt jul och sådär. Vi gör inte så mycket dressyrövningar och så. Utan vi fokuserar på att barnen ska lära sig att styra och ha bra balans genom olika lekar. Och det är mycket bolllekar och så skjuter vi pilbåge, fäktas med svärd och hittar på massor av olika grejer. Så nu har det nästan blivit lite så att ridskolan har tagit över lite. Så vi har minskat lite grann med träningshästarna, men vi har fortfarande 20-25 hästar kanske i träning över vintern. Det beror lite på när på året praktiken är. På hösten så rider vi bara in unghästar i stort sett och har ridskola. Och på våren så är det ju vidareutbildning av de här unghästarna och vi sätter igång tävlingshästarna och har ridskola. Men ja, hela dagarna spenderas ju här i stallet. Det är långa dagar och det är ju allt från stallskötsel till, ja, till träning liksom. Men praktikanterna får var med oss. Det är inte så att de får hästar som de ska träna eller så, utan vi vill bara att de är med oss och lär genom oss hela tiden. Så de går med oss i allt vi gör i stort sett. Alltså, vi vill ju att de ska vara nyfikna och vilja lära sig. Det är det absolut viktigaste. Att de vill vara med oss och gärna liksom ha lite frågor och man kan diskutera och lära sig på det sättet. Sen är det ju bra om de äter kött, för det gör vi. Det är ju smidigast om de vill bo här. Vi har ju gästrum i vårt hus, att de bor i vårt hus och äter och lever med oss medan de är här, eftersom vi bor ganska långt ut på landet.